Just för närvarande så pågår det en hel del trafikbyggnationer runt om i Karlstad. Bland annat är vi nu vid Löberskrapan. Vad exakt är det ni gör här? Ja, här håller vi på att bygga en cirkulationsplats kan jag säga. Eller, det är en kombination av en cirkulationsplats och någonting som kallas för shared space, alltså delad plats. För att vi ville inte bygga en ren trafikapparat utan vi ville bygga mer ett torg. Men det var svårt att bygga ett torg och ändå få ordning på trafiken, så att så småningom så växte det fram. Så att tanken är här att det ska bli en kombination av ett torg och en trafikplats. Trafikplatsen där vi ser bakom oss här nu, det här torget, vart exakt kommer det att ligga? Ja, så som vi hade här tidigare så hade vi det vi kallar för Hamntorget som ligger vid gamla Vänershov. På andra sidan så har vi ju då det nybyggda torget vid Inre Hamn. Och sen är det ju meningen att vi ska igång och bygga ner vid Löbergskajen. Sen bygger vi då ett nytt torg som också ansluter till Inre Hamn. Men för att få ihop alla de här torgerna så är tanken att också trafikplatsen ska vara ett torg. Låter spännande. Ja, och inte alldeles enkelt att få till heller. Det har varit mycket huvudbry innan vi har fått till det här. Och vi vet ju inte om det fungerar förrän vi börjar på att trafikera det här på allvar. Då. Nej, för menar, det måste vara mycket planering, men sen det måste vara ganska komplicerat att bygga i en sån här central punkt i stan där det är mycket trafik. Jo, och det har nog varit jobbigt för entreprenören att bygga här också. Det är ju enormt mycket ledningar i backen. Vi har ju samtidigt passat på att bytt allt VA. Vi har bytt el och tel och alltihop. Och det var ju fullt här när vi började. Och det är ännu mer här nu. Så det har varit bekymmer, ja. Den här rondellen vi ser bakom oss här, rent kosmetiskt, hur kommer det se ut? Den här är ju lite annorlunda. De flesta som vi har byggt är ju runda. Den här är kantig. Man ska ju åka runt den som vanligt naturligtvis, så det är ingen skillnad så, utan det är bara det att vi ville gjort den lite annorlunda, och sen kommer vi att bygga en fontän mitt i den. När man bygger de här rondellerna och det ibland är lite växtlighet och fontäner ibland, det här med att man ska se bra och trafiksäkerhet, hur mycket väger man ihop så att säga? Ja, trafiksäkert blir det. I och med att cirkulationsplatsen som sådan gör att du får en lägre hastighet. Du får en annan väjningsplikt. Alltså alla fordon går i samma färdriktning. Så även om du får en sammanstötning så blir den rätt så lindrig i och med att bilarna går åt samma håll. Va? Det blir också rätt bra för oskyddade trafikanter i och med den låga hastigheten. Och när man ska se, så behöver man inte se över den själva rondellplattan. Det räcker att man ser till anslutningsvägen som är till vänster. Det räcker. För det är bara den trafiken som är intressant egentligen. Tidplanen för just det här bygget, eller det här nya torget och fontänen här? Ja, vi räknar med att helt färdigt är det inte förrän i juni 2012, då, nästa år. Men att vi har kommit rätt för lång bit på väg, så att i höst så är ju all trafikföring är ju klar. Vi räknar med och vi ska ha all beläggning på torget ska i stort sett vara klart. Men det blir en hel del finisharbeten som blir kvar då fram till nästa vår. Sen byggs det och härjas för fullt borta vid Centralsjukhuset i Karlstad. Vad ska det bli där? Det blir också en cirkulationsplats och vi bygger om busshållplatser och vi bygger en gång- och cykelväg. Varför var det ett prioriterat område? Ja, dels är det ju framförallt för att det ligger i anslutning till ett sjukhus. Vi behöver få bra tillgänglighet för kollektivtrafikresenärer och även för gång- och cykeltrafikanter. Gång- och cykeltrafikanter har inte haft någon bra väganslutning till sjukhuset, så där blir det betydligt bättre. Nu bygger vi även om busshållplatser så att vi får dem på samma sida som på sjukhussidan, så att de behöver aldrig korsa Rosenborgsgatan. Och när kommer det vara färdigt? Det räknar vi med att det ska vara färdigt före vintern i alla fall.
Sen avslutningsvis så är det också en hel del byggnationer ute på Våxnäs som jag vet har bildat lite köer och så vidare. Ja, där bygger vi 3 cirkulationsplatser. Det blir en i anslutningen med Petersbergsgatan vid Våxnäs centrum. En vid Mejerigatan, det är alltså mitt för kyrkan. Och sen blir det en nere vid Skällmacken kan jag säga, vid Däckjonny. Den cirkulationsplatsen, där kommer vi också att ansluta den nya av- och påfarten till E18. Så nuvarande på- och avfarten kommer att stängas så småningom. När kommer det vara färdigt där? Det är väl så där också att det mesta asfalt och markbeläggning och de flesta arbetena blir färdiga i höst. Men finisharbetena blir kvar till juni 2012 ungefär. När de här 3 platserna är färdiga, hur kommer det här att påverka alltså trafikflödet till Karlstad? Trafikflödet tror jag inte att det kommer att påverka nämnvärt. Det tror jag inte, utan trafiksäkerheten kommer att höjas betydligt. När det gäller trafikflödet så kan jag väl säga också att framkomligheten kommer att öka för de anslutande trafikanter, alltså de som tidigare hade väjningsplikt gentemot, som här då vid Löbers, så var det ju Tullhusgatan som hade företräde. Vid sjukhuset så var det Rosenborgsgatan och i Våxnäs så var det ju Hagalundsvägen. Där kommer det bli en enorm skillnad för de vägar och gator som ansluter till det här. För de kommer att få betydligt bättre än vad de har haft hittills. När de här 3 platserna är färdiga, vart kommer ni att fortsätta då? Eller blir det lugnt att ta då? Ja, det kommer nog att bli lugnare i alla fall. Det här är mer en tillfällighet att vi råkar ha fått alltihop så här. Då. Men att... Vi kommer nu i dagarna här och starta upp även ett cirkulationsplatsbygge på korset Sommargatan, Gustav Frödings gata. Också en rätt så olycks- och trafikbelastad korsning uppe vid Kronoparken på vägen upp mot universitetet. Så den kommer vi att starta upp här nu i höst och blir väl färdig nästa år. I övrigt så har vi väl inga stora ombyggnationer planerade för nästa år. Det blir väl fortsättning på gång- och cykelvägen vid norra infarten, men ingen cirkulationsplats nästa år. Men det finns många tankar och planer framledes sen.